Jo, men det tror jag. Alltså, det är väl klart det är varmt. Men det gäller att ladda upp med mycket kolhydrater, dricka mycket. Och sen även i spelet vara klok. Men det är klart, Alex är ju kanske lite mer van vid den värmen än oss andra. I och med att han spelar i Spanien. Så att jag menar, det kan väl bli att vi får anpassa oss lite. Men jag tror inte att det ska vara något problem så. Utan att man får ladda upp på bästa sätt med mycket kolhydrater och vatten. Absolut. Hellre spela på kvällen än på dagen. Trots att det kommer vara en 26-27 grader på kvällen också, så att det kommer fortfarande vara väldigt varmt och det kommer inte förändra förberedelserna, men hellre ingen sol då. Jag vet, jag ser många som är här och supportar landslaget och jag ser att de tycker om oss alla, och det är klart det glädjer en extra när man hör sitt namn och när kidsen men vill ha en bild eller vad det nu kan vara. Därmed, jag tror vi alla kände en liten glädje igår kväll, va? När det äntligen drog igång. Och jag tror vi alla känner den spänningen, anspänningen i kroppen, att det ska bli jäkligt kul att dra igång. Och nu är det tätt inpå, nu är det 2 dagar kvar och det känns riktigt bra inom truppen också. Vi är positiva, det känns som att det är bra fart på träningarna. Och så att, ja, det ska bli otroligt kul att dra igång. Nej, det är såklart det finns en spänning där. Och man känner verkligen att det börjar närma sig, och det känner man också i gruppen. Men stämningen är på topp och grabbarna är väldigt glada. Och det känns väldigt bra inom truppen, så att det ska bli väldigt kul att åka ner till Spanien. Jag tror faktiskt att det finns en liten skillnad där. Dejan med sina kvaliteter som när han kan spela på andra positioner så kanske han hamnar lite lägre ner. Med Mackan så är Mackan mycket bättre på targetspelet än vad jag är. Så att då kanske man har lite mer yta framför honom att spela på. Jo, det är med att trivs. Som sagt, i Spanien så spelar jag ensam nia, och då får man göra egentligen lite av båda världarna, så att jag ska kunna hantera båda och. Ja, framförallt så är de ju så otroligt bollskickliga och de spelar bollen snabbt och de är bra på de små ytorna, och det gör att man hela tiden måste röra på sig. Man kan inte stå still, utan man måste hela tiden flytta på sig, och då när man inte flyttar sig den metern då sätter de in bollen och så har de ett övertag. Så att det är väl mest det, och sen såklart att springa utan boll länge i 31 grader varmt, det är också inte jättekul och det kommer bli jobbigt, men det känns riktigt bra, mest ärligt, för oss inom gruppen. Vi vet exakt vad som kommer och vad som väntar oss, så jag tycker att vi är väl förberedda och det ska bli, som jag sa, otroligt kul att dra igång. Nej, men det är väl klart att vi vill ha ett bra resultat mot Spanien, det är klart. Sen att det blir svårt, det vet vi, men det enda fokusen vi har nu är på Spanien och göra ett bra resultat där, och sen så får vi se. Men vår fokus just nu ligger endast på Spanien och göra en så bra match som möjligt. Nej, det ska bli kul faktiskt. Vi har ju fått Spanien nu ganska många gånger i EM-kvalet, VM-kvalet och nu i slutspelet, så att det ska bli kul att få spela. Man har ju lite koll på spelarna där och hur spelsättet är och i den spanska fotbollen, så att det känns som att jag har ganska bra koll på det och det ska bli kul. Nej, men det är klart, har man inte så mycket boll så måste man först och främst sköta det defensiva, den första pressen, och när det är väl dags att sätta press så startar det ju oftast med oss forward, så att det är en viktig del i spelet. Och sen när vi väl vinner bollen så måste det finnas spelvägar att ta sig ut. Annars kan det bli jobbigt om man inte lyckas ta sig ut och de återerövrar bollen väldigt snabbt. Ja, absolut. Jag menar, både tycker Alex har utvecklats otroligt mycket i spelet mot boll också. Och sen så är han ju så otroligt snabb. Så att jag tycker, för mig så är det väldigt enkelt att komma in och sen försöka sätta, speciellt sån här match då, försöka komma in i rätt tillfälle och sen sätta han djupt. För de står högt med backlinjen, så jag tror väl att det är någonting vi kommer försöka utnyttja. Och sen så är han så otroligt skicklig med boll också, så att han löser mycket många situationer själv också, i och med det att han har så pass bra teknik och kan driva boll i hög fart. Så att han har många verktyg i lådan, och för mig så är det enkelt. Det är lätt att spela med honom. Absolut. Jag tycker Emil som spelare är väldigt, väldigt kreativ, och sådana spelare egentligen utan att man lär sig det ser väldigt
ja, men svåra och komplicerade lösningar, och jag tycker han är väldigt bra på det, så att egentligen är det bara för mig att hitta en bra löpning, och så litar jag på att han ser den bästa lösningen. Nej, men de är väldigt smarta. De går väldigt hårt på rygg, och som jag har märkt så lämnar de väldigt mycket yta bakom. De gillar att stå högt, och där har jag ändå lärt mig såra dem ganska, ganska bra i Spanien. Jag har utvecklat mitt djupledsspel väldigt mycket, så att jag tror att vi ska kunna hitta lösningar för att kunna såra dem också. Ja, spela ur pressen, få en spelvändning. Kan man hitta en, två, tre korta och sen vända på spelet, så finns det stora ytor. Så det är någonting jag tror vi kan utnyttja. Och sen så har vi som sagt Alex, Robin, Mackan och ju även Jordan forward som har en spetskvalitet i djupa. Jag tror att kan vi hitta kort långt och vända spelet, så tror jag att det kan bli väldigt intressant för oss. Och att vi har det modet ibland att våga spela och slåss den pressen. För att jag tyckte man kunde se igår i Italien och Turkiet att om man inte spelas ur den pressen, så blir det väldigt, väldigt jobbigt. Och kan man få en kort lång och sen vända på det, så tror jag att det kan bli jättebra för oss. Ja, framförallt att inte bara tro på sig själv. Sätt inte för stor press på dig själv, utan gör det du är bra på. Tro på dig själv. Släpp ner axlarna. Det är lätt när man som ung och haft en sån fantastisk säsong som Alex har haft nu också, att man lägger för mycket press på sig själv, att man själv ska göra det. Jag tror ändå att Alex hanterar det väldigt bra. Och det viktigaste nu för oss är att vi gör det som ett lag, att spela som ett lag, för det är då vi kommer gå otroligt långt. Så att jag tror att gör vi det tillsammans, så släpper vi ner axlarna och har lite roligt, så kan det bli riktigt bra. Jo, men det är väl klart det har förändrats med åren. Jag tycker väl att vi har förändrat vårt spel och hur vi spelar fotboll nu jämfört med hur vi började. Om man tittar på spelarna som har kommit in med Alex, Dejan, så har det blivit lite annorlunda. Vi har hittat med Koffe också som har kommit in som en spelskicklig innermittfältare, så tycker jag att det ändrar mycket för oss. Det gör att vi kan spela på ett annat sätt, att vi kan ta fram bollen på ett annat sätt. Och det är väl klart att det har ändrat lite rollen för mig också. Men jag har alltid liksom anpassat den roll jag fått. Och jag tror man kommer se nu i matchen mot Spanien också liksom att vi har en väldigt bra spelidé i hur vi vill göra, även mot de bästa nationerna. Så att jag tycker vi har växt med spelidén, med bollen, hur vi vill spela. Och det är kul framförallt, för jag tycker att vi vinner matcher på ett roligt sätt. Det är klart jag också vinner matcher på ett tråkigt sätt, men jag tycker att vi vinner matcher på ett övertygande sätt där vi spelar en bra fotboll, så att det är kul. Nej, jag har inte säker. Jag vet att jag vill starta och att jag känner mig i gott slag. Sen så, som jag har sagt innan, det är inte i mina händer och jag har ingen som helst kontroll över det, så att det finns ingen mening för mig att spekulera för mycket i det. Faktiskt inte. Vi har inte, nu på senaste dagarna har vi inte haft kontakt, men det är såklart väldigt, väldigt tråkigt först och främst för hans skull. Nu vet jag inte hur det blir, hur mycket han missar och så, men väldigt tråkigt för hans skull, och sen också självklart för laget. Det är en väldigt, väldigt duktig spelare som också är viktig för vårt lag, så att det är väl mest det. Men det blev en liten omställning för oss, och vi fick hantera situationen ut efter det. Bra fråga. Men hemma så tycker jag väl att vi var otroligt tålmodiga i vårt defensiva spel. Vi lät dem inte hitta in så som de vill, och vi offrar oss för varandra, och samtidigt då hade vi publiken med oss, vilket också ger oss en extra energi. Och sen Spanien borta på Bernabeu, jag tror deras första mål vart en straff, va? Ja, och jag tror efter det så rasar vi väl ihop lite grann. Man vill gå för det, och sen har du ett sånt skickligt lag som Spanien, så blir det svårt. Men som jag sa, så hemma i Stockholm så var vi otroligt tålmodiga. Vi stängde ytor, vi jobbar för varann, och det är det som kommer krävas i den här matchen också, att vi är där till 100% mentalt förberedda på att det kan bli varmt, det kan bli jobbigt, men att det är kul att vara där och att vi vill vara där. Och kan vi hålla 0-0 och kanske vinna med 1-0, så är vi nöjda. Man försöker, sen hur bra det blir det vet jag inte, men
det var en ganska grov målvaktstavla, men skjuter inte, gör inga mål, och jag kommer väl fortsätta pröva från 25-30 meter, för jag tycker väl att jag kan få en läskig bollbana på den, och blir det inte mål så kanske det blir någon retur som Alex kan slå in. Så att det är någonting jag tränar på länge och som jag kommer fortsätta göra, och sen gäller det att värdera i vilka lägen, men jag tycker väl att får man den på mål i en läskig bollbana så kan ju allting hända, och det såg vi nu mot Arminien. Exakt, nej, men det är väl någonting vi har pratat inom gruppen också, och vikten av hur viktigt det är att ha bra fasta, och jag tycker att vi har otroligt bra skyttar i både Pierre och Ludde, Sebbe, sen jag kanske, så att det, jag tycker att det ser jättepositivt ut, och vi vet vikten av det och hur viktigt det är, och som du säger så fasta situationer kan bli en nyckel. Framförallt otroligt tråkigt för Jens. Jag såg inte situationen, men jag tror han halv fastnade och halkade eller någonting, och om det var han stukade foten, jag vet inte, jag har inte hört något mer förutom det, men framförallt så lider man med Jens. Det är otroligt tråkigt så här två dagar innan premiären, men jag hoppas verkligen att det inte är någonting mer än en stukning i alla fall. Mer vet jag inte tyvärr, men det är tråkigt för Jens absolut. Nej, men det är klart man blir lite orolig i början. Man vet inte vad som har hänt, men jag kollade med Jens efter och det verkade vara ganska lugnt. Jag vet inte exakt vad som hände, så att det får någon annan svara på, men det kändes ganska lugnt. Nej, jag tror de kommer ha en ganska stor respekt för oss. De flesta lagen i Europa vet att vi är väldigt svåra att ta sig igenom, och det tror jag Spanien också vet. Vi har ju spelat mot dem för inte så länge sedan, och det var inga enkla matcher för dem. Så att jag tror absolut att de har en respekt för oss på samma sätt som vi har för dem, och förhoppningsvis så kommer det bli en väldigt bra match. Nej, men det är klart, alltså om man kollar på gruppen så är de favoriter, om man kollar utåt sett, så att det är klart, jag tror inte de nöjer sig med något annat än en seger, men vi vill också ha en seger, så att det är ingen skillnad där. Nej, jag tror det som Emil sa tidigare, det gäller inte att fokusera för mycket på vad man själv ska göra, utan vad vi som laget ska göra, det är det största fokuset man ska ha, och då tror jag också att det egna spelet kommer gå bättre. Så att ja, det gäller inte att lägga för mycket på våra axlar som Emil sa. Laget före jaget. Men det är, som sagt, så kommer det bli otroligt viktigt för oss. Så att jag tycker Alex har allting ihop där, så att det finns inte så mycket mer att tillägga. Hopplöshet tror jag kommer om man ligger under med 2-3-0 och man känner att man inte får tag i bollen. Utan så länge vi känner att det står 0-0, att vi har en bra chans, så kommer vi vara där, och då kommer vi täppa till, och vi kommer ju allt få hålla nollan. Och sen har vi en oerhörd kvalitet framåt, så jag är inte orolig för det. Utan så länge vi gör det vi ska, vi ligger kompakt och vi jobbar för varann och vi gör det som ett lag, så vet vi att vi är otroligt svårslagna och att vi har slagit de bästa lagen i världen. Så att hopplöshet tror jag, det kommer vi inte att känna så länge vi inte ligger under med 4-5-0 och vi inte har rört bollen. Utan jag tror att, som jag sa, så känns det riktigt bra. Vi har haft ett par veckor nu tillsammans i bubblan, och det känns riktigt bra om jag ska vara ärlig. Men det ska spelas 90 minuter, och jag hoppas kunna sitta där efteråt också och säga att det fortfarande känns riktigt bra. Nej, men det är klart, det är en tongivande spelare och en spelare med en enorm erfarenhet. Så att det är klart att sen, nu har han ju varit skadad och så att jag vet inte hur mycket det påverkar, men det är klart, på ett sätt så är det ju positivt för oss att han inte är med, då han bidrar väldigt mycket utöver sina fotbollsegenskaper då, så att det är plus för oss, men sen så har de ju som sagt, de har väldigt duktiga spelare utöver honom, så att de har ett väldigt bra lag ändå. Och nej, jag tycker Alex har allting. Han har ju varit skadad nu och haft lite problem ändå det här året tror jag. Så att, det är väl klart att det är jobbigt för dem, och det är en ledare också på utanför plan skulle jag tro. Så att det är nog ett hårt slag för dem, men samtidigt som Alex säger så har de otroligt begåvade spelare på varje position. Så att de kommer vara bra ändå. Nej, men jag känner mig på en ganska bra plats. Det är klart, i fotbollen så går det upp och ner, och allt beror ju också på vilken form du är, så att, men jag känner att jag avslutade bra mitt andra halvår i Spanien efter en lite tyngre period där i början, som jag lyckades vända på ett bra sätt, och har kommit hit nu, och vi har haft bra veckor med landslaget, så att just nu känner jag mig på en väldigt bra plats.
Nej, det skulle jag inte säga. Det är klart, första provsvaret efter att Dejan eller Mattias varit positiva, det är klart att då känner man en viss oro. Men nu när det har gått några dagar och man har fått några negativa provsvar, så känns det som att man är ganska lugn, och jag tycker vi sköter det bra också i gruppen med de reglerna vi har, så att just nu känner jag mig lugn. Ja, nej, exakt. Jag menar, jag tycker efter de två olyckliga fallen så har vi steppat upp det, och vi följer reglerna vad Valle och Jonas säger, så att jag tycker vi har skött det på ett bra sätt nu, och det är väl klart att man alltid har det liggandes bakom sig, men så länge man sköter sig och förhåller sig till reglerna man får, så ska det inte vara någon fara, hoppas jag.